Tackar. Kör vi. Jävlar. Fyra, tre, två, ett. Start! 150. Vänster 6. Ja, 150, vänster 6. Förbi vägskäl 80. Höger 5, 150. Vänster 5, minus 120. Litet grön 60, vänster 4, minus smalt. Till höger 5, 80. Vänster 4, nyper något 60. Höger 5 över litet krön 80. Vänster 5 varning 40. Höger 2 minus. Till vänster 2 nyper något. Höger 2 minus. Till vänster 2 nyper något. Oh, till höger 3 plus över krön 50. Här är höger 2. Ja. Vänster 2 nyper något. Till höger 3 plus över krön 50. Vänster 5 minus 50. Höger 5 till vänster 2 plus. Till höger 2 plus över krön öppnar 200, 350. Du är långt fram, Fredrik. Ja. Kom igen. Höger 2 plus över krön 350. Vänster 4 minus över krön. Höger 4 sten inner. Vänster 4. Vänster 4 minus över krön. Höger 4 sten inner. Till höger 2 förbi vägskäl. Höger 2 förbi vägskäl. Vänster 5 omgående öppen höger 1. Vänster 5 omgående öppen höger 1. I vägskäl. Ja. Till höger 4 60. Vänster 4 plus mellan stenar. Krön förbi vägskäl 60. Över bro. Varning, vänster 5 nyper till 1. Vänster 5 nyper till 1. I vägskäl. Kom igen. Höger 4, 50. Höger 5 minus över litet krön. 40, vänster 5 minus dubbelvarning 50. Vänster 6 litet krön till öppen höger 1 mellan stenar. 120. Öppen vänster 1. Öppen vänster 1. Kopplingen. Ja. Höger 5 nyper till 2 och nyper till vänster 3 över krön. Vänster 3 minus över krön. Men nyper till 2. Jävlar, gött. Öppen vänster 1. Vart var vi? Vänster 3 över krön. Jag får bli vägskäl 250. Dubbelvarning krön 150 chikan håll höger. Dubbelvarning krön 150 chikan håll höger. Håll höger. Höger 5 minus mellan räcken 250. Litet krön 300. Höger 5 över litet krön nyper till 4. Höger 5 nyper till litet krön 4. Varning till höger 1 i vägskäl smalt. Höger 5 nyper till 4 över litet krön. Är det här då? Ja. Höger 1 i vägskäl smalt. Höger 1 i vägskäl smalt. Jag missar den då. Ja, det är ingen fara. Du är bara här för att ha kul. Vänster 5. Till höger 5, 50. Vänster 4 plus 80. Höger 5, 40. Vänster 3 minus. Höger 5. Vänster 3 minus. Det här då. Det gick bra. Vänster 3 minus. Vart är vi? Dubbelvarning höger 4 förbi lada kommer här snart tror jag. Det här då. Höger öppen vänster 1 hinder ytter. Öppen vänster 1 hinder ytter. Vad lite gupp där. Ja, det var kul. Lång 60 ja. Höger 5 lång nyper till 4 minus. Vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 i vägskäl. Ta det lugnt istället. Det är ingen idé att skrota den här skittävlingen. 150. Det är kul att köra. Vänster 5 över litet krön halvlång. Höger 4 plus 50 varning. Vänster 5 över krön. Till höger 3 lång. Jag tappar bort mig lite grann.
Det är vägskäljare någonstans, 100 rakt fram, ja. Vänster 6, halvlång 50. Höger 3, halvlång, varning till vänster 1. Höger 3 till vänster 1. Höger 3, halvlång. Höger 3, halvlång. Vänster 1 i vägskäl, trångt. Vänster 1 i vägskäl, trångt. 200. 200. Kort, vänster 2 minus. Kort, vänster 2 minus. 250. Litet krön, 100. Höger 1 i vägskäl, varning, sten inner. Höger 1 i vägskäl, varning, sten inner. Det här då. 80. Vänster 4 över krön, 500. Varning, höger 1 i vägskäl bakom lada. Kan dra ner lite. Vad sa du, höger 1? Höger 1 i vägskäl bakom lada, sten ytter. Höger 1 i vägskäl bakom lada, sten ytter. 60. Vänster 3 plus, sten inner förbi lada. 60. Höger 5, 200. Höger 5, 200. Sen är det höger 5, 100. Höger 5, 100. Sen är det vänster 5, 100. Höger 4 plus 80. Höger 4 plus 80. Höger 5, sten inner. Höger 5, sten inner, 100. Vänster 6, 150. Öppen vänster 1. Öppen vänster 1. Höger 3 minus, förbi lada. Varning, trångt, 100. Höger 5, halvlång, 100. Vänster 3 plus, varning, sten inner till mål, 80. Vänster 3 plus, varning, sten inner till mål, 80. Vänster 5, 80, stopp. Vänster 5, 80, stopp. Jävlar, jag trodde igenom pedaler när vi vägbyte. Jag gick rätt i golvet. Gott. Ja. Läckade bromsar då? Nej. Inte än. Jävla ont i arslet jag fick då. Jävlar, jag flög då. Men inget dåligt. Tryck upp det. Stopp, stopp, stopp. Det luktar fuffens. Ja, låda och sladdar över hela vägen.